Hej allesammans, jag håller i den tyngsta adventskalendern hittills. Äntligen så har Lykos adventskalender börjat ramla in där inne. De har 4 stycken i år. Och det här är mans adventskalendern. Alltså mandatories, de hade den förra året, den var otroligt populär. Och sålde slut extremt fort. Det är lite tidigt, än så länge så släpps den här inte riktigt än. Men de finns så kolla in på hemsidan om man vill bevaka dem och sådär. Så jag lämnar en reklamlänk här nedanför. Gå jättegärna via den och handla när ni väl ska handla. Den här var fantastisk förra året. En riktig så klippa på kalenderhimlen. Det här är alltså en adventskalender marknadsfört till män. Det betyder ju såklart att vem som helst med skägg eller sådär skulle jag säga kan ha den här kalendern. Så här ser den ut. Den kommer i en liten låda. Och den är jättefin färg i år. Förra året var den typ grå tror jag. Jag ska sätta den så här. Och sen kommer den med, ska lägga bort det här lilla locket, med små pungar istället för liksom luckor eller så. De har också en i år som är deras 24K som sålde slut på riktigt 3 minuter förra året. Det är helt sjukt. 24K som är deras lyxkalender kostar typ 2 500. Sen har de en traditionell vanlig som är marknadsförd som en vanlig adventskalender. De har den här och de har en adventskalender. En adventskalender som har bara Lykos egna märken i. Eller lite trött när jag spelar in det här, jag ska skärpa till mig. Men så taggad, nu kör vi Vietnam Mandatories adventskalender. Det här är lucka nummer 1. Och vi ska se vad som finns i den. I lucka nummer 1 så har vi märket Recipe for Men, deras ultra clean shower gel. Med doft utav grapefruit och grana. Jag tycker att det stinker lite igenom, eller doftar lite igenom, luktar jättegott, väldigt fräscht. Recipe for Men är ett svenskt märke tror jag. Jag tror att det är Svenska Krämfabriken som gör den, var jag ganska säker på att den gör här i Falun i Sverige. Fredrik älskar jättemycket av deras saker, Fredrik är min festman, jag kommer säkerligen referera till honom en hel del. Så den var ju nice, clean, ultra clean shower gel, första lilla produkten. Ska vi se om vi kan hitta lucka nummer 2. Yes, de ligger något sån här i ordning kan vi hoppas i den här, så jag slipper bli tokig. I den så har vi fått Kiehl's Ultra Facial Overnight Rehydrating Mask med 10,5% squalene. Squalene är en väldigt fettig produkt, eller ingrediens som ger, oj, vad hård. Okej, okay, I don't even know. Det är i alla fall en väldigt flötig ingrediens som jobbar med våran hudbarriär och så. Enriched with a high concentration of squalene, our transformative mask melts into the skin, providing continuous replenishment overnight. Okej, den här ska jag ha kvar. Fredrik är bara fet, glöm att han får den här. Gud så roligt! Really, really nice, jag gillar ju Kiehl's väldigt mycket. Jag har redan öppnat Kiehl's adventskalender på min YouTube-kanal om ni vill höra mer tankar om Kiehl's. I lucka nummer 3 så har vi fått grooming spray ifrån Mr. Bear Family. En matt hold grooming spray. Är det då till adding textures and giving a matte look without weighing the hair down. Jag gissar att det är både till skägget och till håret. Spännande, jag vill lukta hur den luktar. Okej. Okay. Det är helt enkelt en för att hålla håret smidigt och stylat liksom. Full storlek, we really like that. När karorna ska få något fint så ska de få något fint. Eller hur? Än så länge känns det i alla fall inte som en repeat på förra året, vilket jag tycker känns kul. Lucka nummer 4. Lilla Dermalogica har vi fått. Den här ögonkrämen är fantastisk. Deras Awaken Peptide Eye Gel. Det är en nerpuffande och återfuktande ögongel. Fantastiskt trevlig om jag får säga så själv. 5 ml, eller är det 6 till och med. Den här kommer räcka er väldigt, väldigt länge. Det är en ögonkräm, man behöver väldigt, väldigt lite. En gel, väldigt bra. Bra om man har oljig hud, bra om man har kombinationshud. Men bra egentligen på alla. Väldigt nerpuffande och härlig. Like it. Vad var det där? 4 eller? 5 har vi här, det är någon typ av pomad eller vax eller så tror jag. Ska se här. Den här kalendern är inte superdyr, inte superbillig heller. Men det brukar vara som sagt väldigt mycket full size produkter. Åh! Ifrån Ref, det är ett svenskt hårvårdsmärke, har vi fått Styling Wax. Nummer 534. Och det ser ut som ett ganska, som ni ser, tjockt, inte så ringligt vax liksom. Luktar jättegott, typ lite... Ja, kan den?
dofta lite skog på ett väldigt härligt sätt. Från 0 till 5 så är det en 5 på hold. På shine är det 3 av 5. Och volume är det 4 av 5. Så väldigt mycket control och medium shine kan jag vara bra att veta. Very nicely. 6 nu då. Nej, 11 hittade jag där nu då. Är det här 6 eller 9? Det här är nog 6. Det är 6. Så busig. Okej, låt oss se. Som är i den här. Vi har en, ifrån Lukos egna sortiment så har vi fått den här Seaside Vetiver Hand Wash. Åh jävlar, vad gott den luktade. Minty Vetiver, Hints of Island Palms, Suede Vanilla och Wild Dune Grass. Jag kände ingen vanilj, det är min favoritdoft annars. Men den var väldigt fräsch och så här utomhusig i doften. Helvete, skruva på igen då. Superhärlig, den ska jag ställa direkt i våran handfat. Vi går in till lucka nummer 7. Jag har ju såklart inte testat så mycket i den här kalendern då. Nu tog jag upp locket här, ska se. För att det här är inte marknadsfört mig, men jag har testat en del. Det här är Pasta and Love Aftershave och Moisturizing Cream ifrån Davines. Alltså jag älskar ju Davines. Det är ett utav marknadens, livets, bästa jävla märket alltså. Älskar deras OI-serie med hela mitt liv. Jag skulle springa och dö för den. Det här är alltså ett aftershave och moisturizing cream. Och den luktade skitgott. Gud vad spännande. Moisturizing cream, aftershave. Snicit. Vad hade vi sen då? Var det 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Då är det 8. Det är något litet i den här. Oj, min nagel. Jag håller på att bryta av dem hela tiden. Det är way past my due att byta ut dem här med min nageltjej på semester. Så jag puppar ut den hela tiden. Här har vi fått 2 saker. Och vi har faktiskt fått 2 stycken saker från Filorga. Det är deras Time Filler Ice och Time Filler Intensiv kräm till ansiktet. Älskar Time Filler-serien. Det är en fantastisk serie. Det är den eller Oxygen Glow från Filorga som är mina favoritserier från dem. Skittrevliga. Jag vet att Fredrik också gillar den här faktiskt. Men they're mine now. Så jag köpte dem. De är mina. Okej. Okay. Okej, jag köpte faktiskt inte de här. Jag fick ju faktiskt de här kalendrarna. Är det 9 nu då? Så han kanske kan få en av dem. Vi får se. I lucka nummer 9 så är det Björn Axén. Också svenskt hårvårdsmärke. Salt Water Gel Sport. Jag vet inte ens vad det är. Flexibel styling gel som skapar textur och ger håret en fylligare känsla. Oj, nej. It pooped. Det här är aldrig bra. Jag ska bara ta en sån här liten. Egentligen använder jag inte det till det här. Det här är egentligen för att ta bort makeup. Men det kan inte lukta skitgott. Jag kan inte förstöra saker som jag kanske inte ska behålla. Eller Fredrik kanske inte ska behålla. Styling gel i alla fall ifrån Björn Axén. Den slänger vi i papperskorgen. Väldigt roligt. 10 är det först innan 11. Fuska inte damen. Fuska i. Aj. Hörde ni min nagel? Allt ont jag gjorde. De här naglarna kommer gå åt fanders snart. Om inte Anna kommer hem snart. Sedan har vi från Maria Åkerberg. Vi har fått deras Foaming Wash Gentle for Sensitive Skin. Kul att de lägger i en rengöring som är för känslig hud i kalendern. Maria Åkerberg är inte mitt favoritmärke. Vi har pratat om det 1000 gånger så behöver vi inte göra det igen. Men jag gillar att det är en så här sensitiv, mer känslig rengöring. För att ofta när det är marknadsfört till män så är det mycket så här hårt och akne och dubbeldusch. Bli. Och det är liksom inte vad deras hudar behöver. Precis lika lite som att jag behöver det för min hud. Så so that's nice, fullstorlek också. Väldigt mycket fullstorlekar i den här hörni. Det gör ju mig väldigt glad. Faktiskt. Mitt snorande, jag är ledsen. Men alltså ni kommer höra det här till december hörni. I 11 så har vi Beard och Face Lotion ifrån Pusher. A refreshing treat for your beard and face. Use as a light styling agent for your beard. A daily face moisturizer or after shaving. Den kanske är bra för Fredrik. I inspelande stund så har precis varit hos barberaren, så nu har han lite mindre skägg, så han kanske skulle gilla den. Faktiskt. Vad har vi sen då? Lucka nummer 12 har vi här. Det känns som en sheetmask. De gillar jag att sno. Älskar sheetmask, så jag tycker det är nice. Fredrik gillar också det. Det är 2 stycken sheetmasks faktiskt. Det är ifrån Benton, tror jag man säger. Ett superpopulärt snail. Förlåt. Snailmärke.
Det här är Snail Bee High Content Mask och Redness Centella Mask som ska jobba mot rödhet. Jättetrevlig K-beauty liksom. Eller J-beauty tror jag det är. Jag tror att det är japanskt. Eller är det koreanskt? Det är i alla fall K eller J-beauty. Superkul med två stycken sheetmasks i en och samma. Vad var det där för lucka då? Var det 12? Jag tror det, för 13 ligger här borta. Så jag tror det, de ligger i ordning. Det gör mig jätteglad. Slipper leta, tappa bort mig. Sedan har vi från L'Occitane. Jag kan aldrig uttala det. Ni blir lika arga varje år. Det är deras, det är i alla fall franskt märke. Och det är deras manslinje. Och det är Multi Benefits Hand Cream. Varför den skulle behöva vara marknadsför till män? Det undrar jag. L'Occitane, man säger inte så, men ni blir jättearga. Alltså, jag fortsätter säga så. Luktar skitgott. Doftar som en godis. Nej, det gjorde det inte, men jag vet inte, det luktar jättegott. Varför en handkräm skulle behöva vara marknadsfört specifikt till män, det vet jag inte. Varför en handkräm skulle behöva vara marknadsfört specifikt till kvinnor, vet jag inte heller. En hand är en hand. Supertrevlig, älskar L'Occitane's handkrämer. Lucka nummer 14. Kom igen, jag vill inte bryta nagel idag. I lucka nummer 14, älskar KMS. Jag har inte testat den här dock. Det här är KMS, det är deras Hairplay Molding Paste. Det är alltså en produkt som ger både textur, definition och flexibel hold, alltså stadga liksom. Inte alls dumt. Fredrik har inte så mycket hår på huvudet, men han kanske gillar lite till skäggigt så ändå. Vi får se vad han behåller. Annars har jag två stycken svågrar med mycket hår, ska jag säga. Lucka nummer 15, det är också något stort. Ifrån Recipe for Men, deras Raw Naturals, har vi fått deras Mr. Cool Aftershave Balm. Väldigt bra mix hittills. Det är lite hårprodukter, men det är mycket hudvård, det är mycket liksom till kroppen, det är mycket, jättekul mix hittills. Och ett aftershave balm som är cooling är det här. Från då Recipe for Men, 16 har vi sen. Låt oss se vad som är i 16. I 16 så har vi från märket Bulldog, jättepopulärt, också svenskt tror jag, eller tyskt kanske, jag vet inte, kanske tyskt förresten nu när jag tänker efter, men det är i alla fall deras, det är jättepopulärt och väldigt marknadsfört till män, alltså de gör hudvård och så för män liksom, och det här är deras original moisturizer, den här gillar Fredrik jättemycket också, den har vi haft flera gånger, han har köpt den själv också, flera gånger, 17. Låt oss se vad 17, vad gömmer sig i 17. Åh jävlar vilken fin flaska. Mother. Penis, vad fin. Det här är Water Clouds. The Dude Detox Shampoo, hörni. Man måste vara en The Dude för att kunna detoxa håret med den här. Har bland annat acai-extrakt och blueberry seed oil. Okej, om Fredrik tror att han får behålla den här själv så kan han ju bara fetglömma den, luktar så jävla gott. Och så jävla snygg flaska, varför måste det stå The Dude på? Då blir jag ledsen och känner mig exkluderad. Har någon testat det här märket? Made in Sweden, alltså det är svenskt eller? My god, my goodness! Jag har inte testat någonting ifrån Water Clouds, men nu vill jag det. För luktar det hella gott. Kul, detox shampoo. Superbra även för kaurar. 18. Var vi verkligen på 18? Ja, det kanske vi var. Ja, nu fortsätter jag på 18 i alla fall. Det här är en AHA Glow Mask från Balance Me. En exfolierande ansiktsmask. Den är trevlig, ganska hård. Så var lite försiktig, jag använder den inte för ofta. Men det är alltså en exfolierande ansiktsmask som ger mycket lyster. Och är supernice. Supernice. Jag inser nu, precis i den här stunden, att jag har ingenting på läpparna. Jag åt förut. Då åkte läppstiftet bort. Och jag har inget på mig. Jag ser döende ut. Very nice. I lucka nummer 19, hörni. Vad har vi i 19? Vi har en deodorant. En antiperspirant deodorant från Carl & Son. Customized for men. Jag vet att det är kul att jag skojar om det här jämt. Eller jag skojar inte. Men alltså, produkter där det står for men, the dude, allt det där. Det är typiskt så för att män tenderar, alltså deras köpvanor tenderar att köpa saker som det står för män eller dudes eller så. Snarare än bara hand lotion, så är det hand lotion for men. Så känns det lite bättre för dem tror jag. Varför är det lite oklart, men
Ja, det finns undersökningar på detta. Forskning hör ni. Sen har vi från doktor, så fancy igen, det här fick vi förra året också. Doktor Ankarestjärna, deras superfood multipurpose vitamin face gel. Och det är ju superlyxigt, oj så lyxigt. Det är ett riktigt norskt lyxmärke. Det är jättekul att få det i igen. Kommer inte riktigt, jag testade inte den här, jag testade en rengöring från doktor Ankarestjärna förra året. Den här var bra, tror jag. Men jag kan liksom inte minnas mer vad jag tyckte, så då var den väl bara okej, antar jag. Jag gissar att jag inte tyckte om den tillräckligt för priset liksom. 21. Vi har fått en Enjoy Freedom Big O Orgasmic Gel. Det är alltså från RFSU. Det ska helt enkelt hjälpa en. Jag vet inte om det förhöjer. Alltså jag vet inte om det blir varmt eller om det blir kallt, men det förhöjer i alla fall stimulansen nere i fiffi och peppe. När man ligger, eller om man gör något annat med sig själv eller så. I like that, very nice. I lucka nummer 22 så är det, från Rituales. Från Rituales har vi fått från deras Home-serie, deras shower foam med cedarwood och vitamin E-komplex. Jag har öppnat alla tre adventskalender från Rituals hittills på min kanal faktiskt. Och jag kan meddela er att den här fanns. Den här har vi diskuterat i år. It's nice, älskar mussen ifrån Rituals. Lucka nummer 23, är det något bebis? Hoppas att det är någon riktigt bra 24, inte för att det här är en dålig kalender, den här är en skitbra kalender till och med faktiskt. Vi har fått Verso Superfacial Serum med retinol, det är alltså en anti-aging produkt. Serum innan, några kvällar i veckan innan dag, eller nattkräm är bra. Retinol från Verso, också svenskt märke, jätteroligt tycker jag. Och sista luckan, det är någonting stort i alla fall. I sista luckan så har vi fått någonting stort. Jag älskar när det är någonting stort i slutet. Det är väl klart att man vill vakna på julafton och bara, oh my god, jag ska få den bästa luckan av alla. Vi har fått en fullstorlek parfym ifrån Beard Monkey. Alltså märket Beard Monkey, det är deras Golden Earth Eau de Parfum. Den här måste jag, alltså vanligtvis så plomberar inte jag upp saker. För att, jag kan inte behålla någonting, men det är just den här manskalendern, Fredrik får behålla vad han vill ha. Och det han inte vill ha ger jag bort till någon annan. Men den här måste jag dofta på, Fredrik måste också få chansen att dofta på den innan vi ger bort den. Aj fy fan vad snygg, den är matt svart här. Okej, jag kan känna redan nu att den doftar helt fantastisk. An appealing perfume that with its unique characteristics works seductive. A fragrance that simultaneously captures the contrast between traditional and daring. Produced in Sweden till och med. Jag visste inte att vi hade några parfymfabriker i Sverige. Oj, oj, oj. Oj, jävla så ljuvlig. Jag kan inte beskriva det. Det är väldigt varm, väldigt typiskt manlig. Den har lite vanilj i sig. Något sött och fräscht. Fy fan vad roligt. Okej. Superkul sista lucka. Luktar fantastiskt gott. Ganska liksom, jag tror att det är ett bra val i sista luckan på kalendern. För att den är ganska liksom basic. Det luktar ljuvligt här inne nu. Jag tror att det här är en doft som väldigt många kommer att tycka om. Jag vet att parfym är väldigt, väldigt, vad ska man säga, enskilt. Men ibland bara vet man att det kommer liksom gå hem bland folk, och jag tror verkligen att det här är det. Superkul, så här borde man avsluta alla adventskalendrar med en full storlek av en sak som jag tror att många kommer tycka om. Jag hickar igen, jag har haft det mycket i slutet av videon här, eller för att jag jobbar sent om kvällarna tror jag. Men, den här är bättre än förra året. Jag har inte tittat på förra året sen, men den här är bättre. Den här kommer också sälja slut på noll och ingen tid. Fy fan vad bra jobbat Lyko. Det här är den första utav Lykos adventskalendrar som jag lägger upp. Eller som jag har spelat in i alla fall. De andra kommer så fort jag får mina klor i dem. Men alltså wow. Den här kommer sälja slut så fort. Jättekul blandning. Jätteroliga produkter. Blandat med märken. I'm really excited, så jag gillar den här jättemycket. Tack för att du kikade på dagens video. Jag lämnar en reklamlänk här nedanför. Använd den snälla när kalendrarna släpps. Jag öppnar och köper majoriteten själv, även om jag fått den här från Lyko. Jag öppnar alltså över 100 adventskalendrar. Ni förstår ju själv att det är mycket pengar som läggs på det. Så jag är jättetacksam om ni tar er tiden att gå via mina reklamlänkar när det väl beger sig för kalenderköparna, hörni.
Tack för idag, så syns vi igen i min nästa adventskalenderöppning.